Jag har alltid sett reklamen som ett parasitärt fenomen, någonting som man borde blygas över att man alls håller på med. Reklamen är en nödvändighet för samhällsmaskineriet. Reklam är allt för framträdande i mitt liv utan att jag har valt det, utan att jag kan välja bort det. Jag tycker inte att det är jobbigt att gå i en stad, för jag tycker inte att vi är översalade på det sättet än. Reklamen har idag en självklar plats i våra liv. Medan det pratas en hel del om innehållet i reklam så finns det nästan ingen diskussion om reklamens utbredning eller om den ens behövs. Idag har vi reklam var vi än vänder oss. Vi har reklam i våra brevlådor, i tidningarna och på internet. På idrottsarenor, husväggar och tv. Vi har reklam i våra telefoner, i tunnelbanan, på radio, på bio, på våra kläder, på bussen, våra gator, på spårvagnen, ja, till och med på toaletten. Det är märkligt det här att reklamen, på grund av att man har pengar, har fått rätten att invadera mitt privatliv och min offentlighet. Jag kan inte gå ut på stan utan att drabbas av en massa äcklig budskap som försöker, oftast är sexistiska, oftast är fördummande. Bara genom att leva en vanlig dag, även om jag är inomhus i mitt hem hela dagen, så kan jag nästan inte vara, stå utanför reklamen eller slippa ta del av den, utan den kommer in och ockuperar hjärnan. Jag vet en massa saker som jag inte vill veta, vad saker kostar eller om det har kommit någon ny smak på Vichy-nivå. I vissa fall så kan man ju uppfatta det som otroligt störande. Om man till exempel är ute i naturen för att få en naturupplevelse så är det ju sista man vill se en reklamskylt. I vissa andra fall så kan ju byggnader leva upp genom att de får någonting mer expressivt på sig. Jag blir väldigt arg på reklam. Och det handlar ju också om att jag tycker ju att det utrymme som finns, det offentliga utrymmet, det är vår gemensamma egendom. Vilka fantastiska grejer vi skulle kunna göra där. Vilka otroliga debatter man skulle kunna ha i affischform mot varandra. Olika åsikter, olika tankar. Men det får vi inte, utan det är bara en enda åsikt och tanke som sprids hela tiden. Och det är liksom money talks. Det tycker jag är trist. Det är mycket möjligt att reklamen tar stor plats. Den har på senare år tagit sig en allt större plats egentligen överallt. Det finns mer reklam överhuvudtaget. Och jag tror att det är bra om människor förhåller sig väldigt kritiskt till vad man ser, hur mycket, var, i vilka situationer och ställer krav på reklamen. För reklamen ges ut av företag och företagen vistas i en miljö som är gemensamt och inga företag vill skräpa ner. Min invändning är att den tar för stor plats. Som det är nu, och att det är liksom det här med att var sak på sin plats lite mer proportionellt skulle jag önska. Rent fysiskt så möjliggör reklamen en massa annan plats. Det skulle finnas få dagstidningar till exempel med massvis med annan information om det inte fanns reklam i dem. Därför då skulle man inte kunna täcka kostnaden för dem. Vi skulle ha mycket mindre tv och annat utbud, mediautbud, om det inte fanns reklam som kunde finansiera det här. Så man kan ju säga att reklam faktiskt skapar en massa plats. Det är, som vi säger, en ganska stor reklammängd. Men det gäller väl en regel som i all annan produktion, vare sig det är underhållning, journalistik eller någonting annat, att 80% är skit. I reklamens värld kanske 10% är direkt skadligt. Och de sista 10% går väl från någorlunda anständigt till mycket bra. Och det är väl där som man vill försöka vara och verka. Om det här formaterna smakar bra, då... Det är bara 15 år sedan reklamfilm var något man gick till bion 5 minuter tidigare för att få se. 1987 såg reklam-tv dagens ljus i Sverige när TV3 började sina sändningar.
När TV4 i början av 90-talet dök upp i marknätet klev reklamen in i alla svenskars vardagsrum. Ett par år senare öppnade seten för reklamradio. Gratis dagstidningar som helt finansierades av reklam slog igenom. Och sen kom internet med sina banners och pop-ups. Idag tros varannat mail som skickas vara ett oönskat reklambudskap. Och härnäst väntas våra mobiltelefoner fyllas med reklammeddelanden. Reklamen tar upp mer och mer av våra liv. Ja, allt du gör du ju på bekostnad av det du inte gör. Och det kan man ju ha som en tankeställare. Att den måste ju ta någonting, någon plats för något annat. Alltså, till exempel det offentliga rummet. Det köps ju upp av stora multinationella företag som då använder det som reklamplats eller som på något annat sätt lägger beslag på det. Om människor får mindre och mindre plats för sina, för att träffas och bara vara människor. Reklamen tar plats på bekostnad av tystnaden och inget så att säga. Jag tror inte att reklamen tränger ut andra kulturella fenomen till exempel. Tvärtom så tror jag att de kulturella fenomenen har en möjlighet att verka på grund av reklam. För de kan göra det i samarbete och annars har de aldrig råd att göra det. Men man kan ju ifrågasätta om det i alla offentliga naturliga rum är rätt att installera reklampelare till exempel. Eller i alla stadsmiljöer ha reklam. Du blir ständigt påhoppad. Det är klart att det tar av ditt lugn och av din koncentration där. På bekostnad av frihet. För reklamen gör dig mindre fri genom att du ständigt får liksom försöka värja dig mot någonting. Det är som att vara jagad av ett rovdjur hela tiden. Jonna heter jag och jag ringer ifrån till Sal. Och just nu så har vi ett erbjudande till alla privatpersoner mellan 18 och 65 boende i den stadsdel. Jag tycker inte att det är jobbigt att gå i en stad. För jag tycker inte att vi är översalade på det sättet än i Stockholm. Jämfört med att vara i Asien till exempel. Så har vi en relativt väl sanerad miljö. Jag tycker att den reklam, den information som vi har på gator och torg är i hyfsad nivå med vad man orkar med. Men det är klart att det är en väldig skillnad att gå ut och gå i skogen eller att gå in i en stad. Men jag tycker inte att det är störande. Jag tycker inte att det är en störande nivå. Däremot så kan jag tycka att det är störande på ett annat sätt när filmer avbryter tv eller när jag får bläddra igenom hur många bilagor som helst innan jag kommer till det intressanta i tidningen. Det känns fortfarande som att man skulle kunna få en mycket behagligare och trevligare miljö i en tunnelbana om man tog in duktiga interior designers, spatial designers, konstnärer som fick göra något roligt med miljön istället för att man sitter där och väntar och läser sin metro, så är det bara fettsugning, 200 spänn. Liksom. Det går åt så otroligt mycket energi och pengar och arbete åt någonting som är enbart fantasier och meningslöst liksom. Ja, inte bara meningslöst utan meningslöst farligt. Störtfloden av information är så pass intensiv och har så stark appellation många gånger så att det blir för många människor en överlastning. En storstadsmänniska exponeras för ungefär 3000 reklambudskap varje dag. Undersökningar visar att vår inställning till reklam har blivit allt mer kritisk de senaste åren. Varannan svensk är idag negativ till reklam. Kommersialismen tar en mycket stor plats i vårt samhälle och idag så är det väldigt uppenbart att det gör det. Och jag tycker att man absolut ska vara medveten om det och ha det problemet aktivt under en debatt. För kommersialismen ser ju inte till andra icke-kommersiella värden. Humankapital, människors välbefinnande, stressfaktorer, allt som följer kommersialismens spår. All dålig reklam
är oerhört störande, medan god och bra och intressant reklam, eller rolig reklam, aldrig stör på det sättet. Varje signal, den tar ju en viss energi och den ger en viss ökad stressnivå. Energin som man ber människor förbruka, den ska ge någon form av belöning. Man kräver lite av människors uppmärksamhet. Man måste lämna någonting tillbaka. Dels blir man stressad, utmattad och okoncentrerad och får en dålig återhämtning och så. Dåligt minne och blir grinig och irritabel och kanske får svårt att fokusera på det som verkligen är viktigt. Hjärnforskarna säger då att det enda som egentligen skiljer oss från människor för flera hundra år sedan är att vi är lite bättre på att sålla bort budskap. Så att människor idag är lite bättre på att stänga av och gå i sin egen bubbla. Selektiviteten är energikrävande och när man börjar bli trött så kan man inte hålla ifrån sig ovidkommande information längre utan den tränger in och blir störande. Och det är det jag tror också händer för många när överbelastningen har varit för lång och för intensiv att man blir ett rov, man blir offer för information som man egentligen skulle vilja hålla borta. Den som skriker högst istället för den som skriker mest innehållsrikt så att säga blir den som fångar dig. Jag tycker inte man ska måla upp något katastrofperspektiv att vi alla kommer att bli psykiskt sjuka av reklamen, för det så tror inte jag det. Men det bidrar, det är ju en väldigt stor och viktig komponent i det här mediebruset som är en komponent i den stressbelastning som tycks vara ett stort problem för allt fler människor. För när man pratar väldigt många av dem som nu är sjukskrivna för utmattningsdepression och utbrändhet och sånt där, så är det ju ingen tvekan om att det här informationstäta samhället är en del av den belastning som ser ut att ha knäckt dem. Ja, Elvital Vitamax shampoo är den enda tampongen. Ultra Silencer. So fresh you can taste the crunch. Och det kan bli du. Vad HP värd 7000 kronor. De senaste 12 åren har reklaminvesteringarna i Sverige fördubblats. Förra året köptes det reklam för 45 miljarder kronor. Lika mycket som all statlig utbildning, forskning och natur- och miljövård kostar tillsammans. Bland de företag som satsar mest på reklam i Sverige ligger ICA och Coop i topp. Före bilmärkena Volvo och Saab och multinationella bolag som Coca-Cola och McDonalds. Matjättarnas marknadsföring motsvarar omkring en halv miljard kronor varje år. Oavsett vad vi tycker om reklamen så har reklamen en viktig roll i en marknadsekonomi. Och det är ju ett grundval vi någonstans har gjort politiskt och mänskligt i Sverige och västvärlden att vi ska ha en marknadsekonomi. Och då tvingas vi till reklam faktiskt. Ja, det paradoxala är ju att reklamen, som ofta brukar försvaras av anhängare av marknadsekonomi, är en rent störande faktor utifrån de mest renodlade modellerna för hur en fri marknad ska fungera för att man ska få det som brukar kallas optimala lösningar. En förutsättning är där att man har perfekt kunskap om utbudet hos konsumenterna och reklamen är inte ett medel att skapa kunskap om utbudet. Reklamens roll har ju dels funktionen av att framförallt och givetvis vara en av hörnpelarna i marknadsekonomin. Företagens möjlighet att sälja fler produkter eller tjänster. Därmed så har de fått en större avsättningsyta, måste göra mer, kan anställa fler och
det får ju hela samhället att rulla. Reklamen tvingar ju konsumenterna att betala indirekt via de varor man köper för reklamen. Reklamen är inte som andra varor som man köper därför att man vill ha den. Man värdesätter den och är beredd att betala för den. Utan tvärtom, man tvingas på den, man tvingas betala för den. Så att redan det att reklamen inte själv är underkastad marknadsmekanismer är en sorts abnormitet utifrån marknadsekonomins synvinkel. Om vi inte hade haft reklamen som ett verktyg, då tror jag att många premiumtillverkare hade slagits ut. Vilket ju i sin tur innebär att vi konsumenter har ett mindre utbud att välja mellan. Det finns en gammal klyscha som säger att syns man inte, finns man inte. Och reklamens jobb för företagen är att se till att deras produkter och tjänster syns. Så utan reklam så skulle, tror jag att väldigt många företag skulle gå väldigt mycket sämre. Ja, det sägs ibland att företag behöver reklam för sin överlevnad. Och det kan ju vara sant om vissa företag som har skaffat sig just en konkurrensfördel framför andra företag. Inte genom överlägsen kvalitet, inte genom bättre prissättning, utan genom att man har skapat någon sorts association kring det ena varumärket till exempel. Så att man väljer det framför någon annan likartad eller kanske till och med bättre produkt. Det kan ibland vara sant att vissa företag behöver reklamen för att överleva. Men det är ju osunda motiveringar så att säga från ett marknadsekonomiskt perspektiv. Man kan säga att utan reklam så skulle det vara som en maskin utan olja. Att reklamen behövs för att berätta om vad som finns. Det sägs ibland också att marknadsekonomin som sådan behöver reklamen för att hjulen ska rulla. Det är en ytterst pessimistisk syn på den fria marknaden som uttrycks i så fall. Om man tänker sig att människor måste tubbas och luras till eller på något vis manipuleras till att driva handel med varandra. Alla nöjer sig inte med att kritisera reklamen i ord. Det finns ett underjordiskt motstånd mot reklamen i Sverige som ägnar sig åt så kallad adbusting eller olika former av reklamsabotage. Det gör så mycket dålig reklam, adbusting sätter finger på det och driver med reklamen. Och det är viktigt att hela tiden ha en dialog kring vad som är bra och dåligt. Satir är en nödvändighet i varje samhälle och satir måste drabba alla företeelser vi ser. Och det vore märkvärdigt om vi inte drabbade reklam också. Adbusting är någon slags försök till mental rening. Reklam är en form som alla känner till. Och att då börja kreativt leka med den och skapa konst, om man nu får kalla det, men konst eller en kreativ lek med det, då använder du en begreppsvärld och former som alla känner till. Och hela tanken med konst är ju att upplysa folk om en annan metod, en annan tanke bakom saker, kring saker. Och göra det kring reklam tycker jag är väldigt bra, för det är en väldigt stor del av våra liv och jag tycker inte det finns riktigt mycket diskussion. Adbusting är ett fenomen som uppstod i Kanada och som sedan spritt sig över västvärlden. Victor Blanke var tidigare aktiv reklammotståndare i en grupp som kallar sig Deja Vu. Bland annat genomförde de en uppmärksammad aktion där de drev med Nikes reklamslogan Just Do It. Vi kände att det fanns ett tomrum för den typen av alltså culture jamming, adbusting och den typen av ska man säga, kreativt uttryck i den offentliga miljön i Sverige och i Stockholm. Det man säger hävdar ju att reklam är en kommunikation, marknadskommunikation. Och då måste man våga ta kommunikationen och inte se det som en monolog. Och det betyder att vi alltid kommer få höra synpunkter på olika sätt. Och där adbusting ju bjuder in till att man
ifrågasätter varumärken och hela den världen på ett sätt som för det företaget givetvis kortsiktigt inte kan vara så kul, eftersom det ofta är väldigt kritiskt. Men långsiktigt så är det naturligtvis, det är en ärlig synpunkt från deras konsumenter. Och är de intelligenta så använder de sig av den informationen de får. Och så utvecklar de företaget så att de slipper. Det finns ett farligt fastslående av rätt och fel i den typen av skadegörelse eller förvridning eller någonting annat sådant som man då kanske får fundera över hur det står i förhållande till rätten att få uttrycka sig även kommersiellt. Men är det så att reklamen dominerar för mycket, så får den faktiskt vara beredd på att ta sin kritik. Men jag tycker kritiken bör vara saklig, för jag tror vi har förmågan att diskutera. Ambassadors har gjort fantastiska saker och fått människor att se hur dumt det kan vara. För fortfarande är det så att majoriteten av den reklam vi ser i världen är skitdålig, om man nu får svära i tv. Samtidigt så ska man inte tro att det bara är till nackdel för den reklam som drabbas. För den får ju upp extra uppmärksamhet. Det är väl ett sånt sorgligt exempel på hur väldigt svårt det är att vara politiskt radikal i ett samhälle som hela tiden vill tjäna pengar på allting. Och där allting är till salu, även radikalitet, uppkäftighet, trots, uppror. Det är någonting som för en diskussion kring hur vi uppfattar vår stad, miljön vi bor i, medierna vi tittar på. Och det är nyttigt att inte bara sitta med och vara en jack in the box, utan att börja tänka lite ibland. Debatten om reklamens roll i våra liv är inte slut, men vad alla verkar vara överens om är att reklamen kommer fortsätta breda ut sig. Det finns inget tecken i nuet åtminstone på att det skulle finnas något trendbrott här, utan vi kommer att exponeras i ökad utsträckning för reklam. Den kommer att tränga in i varje por i vår kropp och vi kan inte värja oss. Och kanske sker också från många människors sida någon sorts avtrubbning, så att man inte ens försöker värja sig. Reklamen kommer att öka. Den kommer att bli större, den kommer att ta en större del av våra vardagsliv. Nästa steg tror jag är att om man avbryter filmer på bio för reklam. Det tror jag inte alls är avlägset. Det är förskräckligt hemskt, men jag tror att det kan hända. Fruktyoghurt fresh. Frisk vaniljyoghurt med ris och läcker frukt. Tyvärr. Du kommer inte undan. Våra liv kommer att levas mera i någon sorts offentlighet, mera i en sorts fiktiv värld och mindre i en genuin, reell och privat sfär där vi själva styr över våra liv och där våra egna värderingar är bestämmande. Jag bara väntar på den kväll då stjärnhimlen är upplyst av en stor logotyp för något företag eller någonting sådär. För det är liksom ett område som ännu inte är tapetserat med reklam. Men det finns säkert teknik för att skriva i skyn. Vi har sett oerhört många nya medier födas de senaste århundradet. Så att säga. Men vi har inte sett några försvinna, och därför tror jag att kartan blir svårare, terrängen svårare att orientera sig, men möjligheterna fler. Och bara den som gör det bra kommer i sista änden att lyckas. Antalet medier är nog i princip obegränsat. Man har ju upptäckt till exempel mjölkförpackningens som ett medium. Och börjar man spinna vidare där och tänker på alla produkter man har, så finns det ganska mycket produkter genom vilka man skulle kunna marknadsföra andra produkter. Jag tror ju att om man inte begränsar den, om man inte säger ifrån som medborgare, så kommer den ju att hitta alla möjliga vägar. Som man läser om hur det är i USA, där den är inne på skolorna och i toaletterna på skolbarnen. De gör reklam för Nike-skor på äpplen till exempel. Man sitter inte en klisterlapp på äpplet
för sportskor. Vilket i mina ögon förefaller helt absurt. Jag är inte någon framtidsexpert och kan inte säga in i framtiden. Men jag tror att vi kommer att se allt flera försök från företag att komma in och få ut sina budskap på olika sätt. Och det är allt från sponsring av fotbollsklubbar och rinkar till att vi har ju sett hur McDonalds har försökt gå in och hjälpa till i skolorna när det saknas böcker. Staten, det vill säga vi medborgare tillsammans som driver vissa, ja, det som är statligt, skolorna, sjukvården, åldringsvård, allt vad du vill. Det ska inte vara sponsrat och uppköpt och ja, manipulerat på det sättet. Då känner jag mig otrygg, jag blir orolig av sånt. Det är ju ett fantastiskt samhälle, ett fantastiskt epok vi lever i där det finns otroligt mycket möjligheter, sånt utbud av information och kanaler och så vidare. Och så vidare. Så att det faller tillbaka på dig som enskild människa att lära dig att leva i den här djungeln som är så annorlunda än den djungeln som vi en gång skapades för att leva i. Va? Jag känner en sån där oro över att det kommer att öppnas ständigt nya möjligheter för reklamen så länge vi inte säger nej till detta fenomen. Nya möjligheter för den att penetrera våra liv och vårt innersta. Jag tror vi lever i en övergångsfas här där omställningen är ganska svår. Men där nästa eller nästnästa generation kanske har hunnit ikapp och hittat livsstilar och sätt att leva med detta. Jag tror att så fort det finns två likvärdiga produkter av någon slag så kommer alltid någon typ av kommersiellt budskap att behövas. Så jag tror inte på det reklamfria samhället.